Hej, nå mig Kara Dr. Rasmussen. Du är tränare samskipare i Sunda kommune. Och nu är det akkurat väl en skeier i retorikke för lärare. Och jag också spyrja kvart helt till man kan få på sig ord och komma en sorts skei. Man får se nek på sig ord, vill säga. Man blir utfordrad till att vi är djärvor och pröva sin mörsk av. Och vi tar att det är något som är praktisk läring, att du är igång vid vändningarna själva och du måste tåra att se någonting, så lär du öljande. Och jag har inte särskilt nek på sig ord av att vi skulle fyra gånger tal och vi kommer. Och så har vi finnit öljande anpå och pröva nek av. Och så till ändan nu har vi så haft hela omakter. Vi har öppnat en anbom som vi kunde bruka och rätta till via. Okej, så det är såna talen efter som det är fyra och omakter? Ja. Okej, så det så i ordentligt välja mån kanske eller? Yes, man føler att man finns ju några anbom. Ja. Att bruka och ta man ska till att se något. Ja. Det är också viktigt att man helder. Då man ser också så till helder heller att jag kan tuxa och att boskapen kommer väl ut. Ja. Så du har att det är någonting du börjar analysera nu? Ja, just. Ja, tack för det. Gå ett minutt. Ja, tack.